Och Ove Svidén träffar jag här idag. Ove Svidén, ja. Och vi pratade precis om att vi är två av de allt färre fria människorna i det här systemet. Ja. Och hur vi kämpar för att vi ska bli fler och bli fria människor. Men du berättade om Saab. Var det någonting med holländare och din ursprung, ja? Jo, just det. En specialist. När jag sa att jag var en 16-dels vallon så sa han, ja, jag ser det. Va? Syns det? Och sa skämtsamt, vet du inte vad som utmärkte vallonerna? Nej. De har goda idéer. Och lite svårt att framföra dem. Och då plötsligt förstod jag att jag hade någonting som gjorde att de flesta svenskarna, de såg inte var jag, de satt inte en rätta etikett, för det fanns ingen. För jag fick en stor upplevelse som 30-åring som slutade med, du ska få de idéer du behöver. Mm. Ja. Ja, är det så det hänger ihop? Precis. Jag kom i kontakt med en idévärld. Och kom ihåg. Jag funderar, var det Jesus som kom till mig? Men det var ingen frimicklare som var i närheten som kunde säga att du blev frälst. Utan det jag fick uppleva var ju en andlig upplevelse utan religion. Precis, det är ju direktkontakten med högre makt. Just det. Och det är det som är den ursprungliga upplevelsen, andliga upplevelsen. Precis. Som alla religioner präster försöker göra makt av. Så att kom till oss så ska vi hjälpa dig. Kommersialiserat. Ja. De har kommersialiserat naturliga kontakten med högre makt. Och det så att om man går till en riktig ytterlighet. Jag var en gång nere i Indien och besökte Sai Baba på hans ashram. Och väntade att han skulle få en stor andlig upplevelse, och det fick jag också. Men det jag så småningom kom underfund med, att det satt ett antal gubbar uppe på plattformen i hans närhet på hans ashram, som besöktes av 10 000 personer per dag. Nej men gud. Det var massor med folk. Men vi frågade, vad gör de där gubbarna där? Ja, de gör nytta. De har sin nytta. Så småningom lärde jag att det var pedofilerna som fick tillgång till de små studenterna. Så hela den där ashramet under Sai Baba leddes av ett pedofilnätverk. Men vad tror du om Dalai Lama? Det är en annan sak. Det är en annan sak. Är det det? Ja visst. Totalt. Har du hunnit gräva i det, ja? Det här är just det som är viktigt. Så att när jag sen har gått igenom min andliga upplevelse och gått till olika religiösa system och tittat på TV, kunskapskanal om humanism och judendom och så vidare, så ser jag det att det finns hur mycket misstolkningar inom den religiösa sfären som helst. Och därför kom jag till slut till att jag ska visa två stycken. Just det, om jag ser den där i din riktning så kan jag... Är det lättare för dig, ja. Ja, just det. Jo, efter att ha fått den här idén, du ska få de idéer du behöver. Mm. Så började jag fundera, var kom det därifrån? Och det fanns ingenting i min utbildning som
Medan däremot vara kreativ och menar Sveriges mest kreativa företag. Mm. Och vad hette den? Saab. Just det. Och Sverige var så rädda för invasion. Som man sa, vi ska göra så bra flygplan som möjligt så att vi kan hindra invasion. Okej. Okay. Och jag var där bland de här forskarna. Vad häftigt. Ja, det var häftigt. Och vilket årtal pratar du nu om? Det var 1967 som jag fick den här andliga upplevelsen. Och den är rolig i och för sig. För att jag kom hem från jobbet och kände mig olycklig. La mig ner innan middagen. Min fru var hemma med barna. Och plötsligt så ser jag en oval av ljus mot taket. Och så ser jag och hör jag en röst. Du ska bli projektledare. Va? Och håller du på med så konkreta saker? Men det var ett svar på min önskan. Jag ville bli projektledare på Saab. Men hur gör man då när man ska leda andra människor? Det fanns ingenting av sånt i min utbildning till civilingenjör. På flyglinjen. Och så plötsligt får jag bara, du ska bli projektledare. Mm. Och sen kommer en annan stat som sa, och sen ska du bli president. Och då blev jag ju nästan rädd. Ja, men hur ska jag klara det, säger jag då i någon slags svar utan att röra läpparna, utan ett själsligt svar. Ja, visst, visst. Telepatisk kommunikation. Telepatisk, ja, just det. Hur ska jag klara det? Och det är då jag får svaret. Du ska få de idéer du behöver. Mm. Jag säger, det så det fungerar? Och jag hade läst om Waldorfpedagogik och Steiners bok om hur når man kontakt med andliga världar. Mm. Och sen plötsligt får jag det att hända framför ögonen på mig. Mm. Men jag har hört också att det är ju att man får också människor man träffar. Det är dina närmaste. Ja visst. Man kan kalla dem. Idag är vi närmaste. Jag och du, vi är närmaste just idag. Precis, just det. För vi behövde träffas. Och nu ska vi berika varandras liv. Med de där idéer som du nämnde. Just det. Och att hjälpa de här sakerna ut ur varandras inre idévärld. Mm. Alltså det är ju en gåva. Och det är uppenbarligen också Gud som har planerat det. Ja visst. Det är så jag visst, ser på saker. Visst. Och det viktigaste är hela tiden att ge den där kärleken. Va? Behålla kärleksflödet och då och kommer de. Det hade jag svårt med det ordet. Speciellt min fru hade sagt. Det är så mycket felanvändning av det ordet, det ska vi inte använda. Oj då. Och det gjorde att jag kunde inte använda det. För jag blev men det är mycket så i Sverige överhuvudtaget, ja. att man är rädd för det ordet. Ja. Men om nåväl. Och kyrkan missbrukar det ordet. Ja, just det. Och det kan man förstå, ja. Då blir man ju verkligen alert. Om vi går tillbaka till 1967, det här andliga uppvaknandet. Så att du ska få de idéer du behöver. En månad senare så funderar jag på, tänk om jag följer de där idéerna. Jag kanske blir tokig. Och så kommer med en gång en ny idé. Det är, världen är full av tokiga människor. Det skulle inte märkas om det blev en till. Ja, man måste ju prova. Man måste prova. Och så småningom så kommer jag till att de här idéerna skulle jag doktorera om. Mm-hmm. Så att jag sa till en professor en gång i ämnet transportsystem att jag skulle vilja doktorera om tiden. Tiden? Och när jag blir pensionär. Och han svarade med en gång, hörre, kom till mig och doktorera. Du kan ha nytta av en doktorsexamen innan du blir pensionär. Och vips, 10 år senare hade jag
en doktorsexamen med den här boken. Gud, det är gud. Svar. Och det här är om tiden, ja. Ja. Ja, häftigt. Och vad är huvudtesen? Det, den säger att man kan förutsäga och den enda riktiga i den här boken, den har tjocklek för att visa att jag kan skriva, att jag har bilagor i form av artiklar publicerade i vetenskapliga journaler. Mm. Och genom att jag har 3 sådana artiklar godkända så blev det här en slags kappa kring detta. Ja. Och, men det enda riktigt viktiga är det som jag har i den här bilden. Och det ordet, scenarios. Man kan beskriva framtiden om man tänker sig ett fyrfältsområde. Syntes, analys, att dela upp i små delar, att lägga ihop i stora delar. Att titta bakåt i tiden, att titta framåt i tiden. Och då kunde man ibland få en idé som man funderar på, var kom det därifrån? Och så kan man hitta i analysen att det finns vissa trender. Och det kan då om man skapas en scenario, en bild, möjlighet. Mm. Och sen kan man gå tillbaka till modeller, tankemodeller. Och då är man inne i historien så att säga och i annan del i den intellektuella. Medan här uppe har du det konstnärliga. Mm. Så att scenarios ligger då både framåt och syntes. Och då, med de flesta vetenskapsmän och ingenjörer har du svårt eller vetenskaps kan inte beskriva det här, utan de sitter här i modeller. Mm. Modeller och forecast. Mm. Det har varit så här för, men inte, de vet inte var den är. Så jag med den här doktorsexamen kunde jag överleva som framtidsforskare för energi- och transportsektorn. Men det här är ju på engelska. Det här är väldigt användbart ju. Det är bara skit. Så att när jag hade skrivit den här. Och här har du en liten större modell. Att om du så att går från det ena till det andra. Och hela tiden går utanför. Och längre och längre sikt. Till slut så konstaterar jag att jag hade ju svårt att gå igenom det, för att jag var på en ekonomisk institution. De hade svårt att hänga med, va? De hade svårt att hänga med. Mm. För att jag utgick ifrån en cybernetisk metod och ställde frågan, vad gör flygföraren när han styr? Och så satte jag ihop det med Waldorfpedagogiken, vilja, känsla, tanke. Och så såg jag då att dessa 3 element har olika tidsviljan. Det finns ingen anledning att vilja någonting om det inte är för framtiden. Känslan finns i nuet. Mm. Tanken fungerar bäst med sinnesintryck från historisk tid eller från sinnesorganen här och nu. Men du ser inte, du förstår inte framtiden. Men du kan vilja framtiden. Och det var då jag började känna på mig hur en ny doktorsexamen är på gång, och den har jag nu skrivit, som heter I am philosophizing. Ja. Och den tar just upp det här, och när jag försökte framlägga det inför det här så sa dekanus bara, ta bort den där modellen. De vill inte ha. Det blev för mycket för dem. Det blev för mycket. Jag hade samma sak med min, ja, förstår du, uppsats. Att de tillät mig gå till maskulismen som parallell till feminismen. Okej. Okay. Men de tillät mig inte prata om matriarkatet. Ja, det är samma som min fru upplevde när hon var på tema kommunikation på Linköpings universitet. Och hennes 2 professorer, den ena var beteendeforskare
Sverre Sjölander. Den andra var språkforskare. Och de hade ju totalt olika bild. Och till slut var det doktoranden som skulle sammanföra de oförenliga sakerna. Som hur ska de samarbeta? Ja, just det. Och det är hela tiden så här, va? Mm. Att sammanföra är svårast. Just det. Och jag hade lyckan att träffa en Oxford doktor av filosofi, Henryk Skolimowski, polack, som först var ingenjör i Polen och sen åkte han över till Oxford och blev filosof. Och sen var han verksam i Amerika, i Ann Arbor. Mm. Och det var just... Och när han... När jag skrev det här inför honom, så efter 3 år så frågade jag, är det här värt en doktorsavhandling? En doktorsexamen? Då sa han, den är värd 3. Mm. Det första har du en teori om vilja, känsla och tanke i tiden. För det andra så... lever du den teorin i ditt praktiska, och det är mycket ovanligt att du både har skrivit teorin och sen verkställer den i ditt eget liv. Samma med mig, ja. Mm. Men, han sa, det är den tredje saken som gör dig till den tredje doktorsexamen ska du få för hade jag skrivit en uppsats som var invigningstalet för den svenska första svenska presidenten. Mm. Och så filosoferar det som inte går att lösa med hjälp av kungamakten och riksdagen i det här landet. Och han tyckte det var så det som behövdes och det som saknades, det vill säga, vi var totalt avsaknad andlighet här i Sverige. Och därmed såg vi inte de strömningar i tiden för att vi var fast i vårt eget materialistiska, ateistiska världsbild. Absolut. Man kan inte skapa Guds värld om man inte tror på Gud. Och därför är det invandrarna, och när jag hittar efter min invandrare i mig själv, som förstår. Så det bara här... Det är bara en svensk fasad av blekfeta rasen. Och så fick du restaurera dina förfäders andar. Ja. Just det. Det är precis det. Ja. Indigenous people. Just det. Mm. Ja, sanningen är en. Jag precis samma har kommit fram till. Jag förstår. Mm. Vad du har måste gå igenom. Komma till man där. Måste restaurera, för allt fanns tidigare och nu har vi faktiskt förglömt att använda. Mm. Nu ska vi restaurera och befria oss från feudalismen. Estland, Lettland, Litauen. Vilket om... Lettland är i mitten, det är därifrån jag kommer. Okej. Okay. Ja. Mm. Och där är det också flest ryssar, så jag har också... Jag kan rysk mentalitet också. Ja, just det. Mm. Och det är just genom att du har dubbla kulturella erfarenheter som gör att du ser saker som svensken bara inte ser. Mm. För den är fast i vad läroböckerna säger. Mm. Och så säger man på TV att vi är världens mest jämlika och bäst på mänskliga rättigheter. Gud, ja. Nej, stackars svensken har ju också jantelagen, det är ju förskräckligt. Jantelagen också, ja. Man får inte vara duktig. Och lagom ska man vara. Lagom. Och det är det jag använder ibland i landet, lagom. Men lagom är ju fint. Det är ingen snack om saken, men man ska ju kunna hela spektrum. Man ska inte vara begränsad. Och det är det jag känner på med att vi är inte beredda... Alltså, det är ingen lösning att bara hoppa ifrån ett kungarike med en
kung med munskavle. Han får ju inte uttrycka någon politisk... Kungen är naken dessutom. Just precis. Utan det jag då ser är att vi skulle som ett litet lagom statskupp få in en kung som får med hårda nypor göra det som kungen och riksdagen inte kan göra. Ja, man skulle kunna ha en liten reservoar, där kan man testa något annat. Mm. Och det jag tänker är då en kunglig republik. Mm. Det har vi inte prövat någonstans. Mm. Men det, vi skulle ha alltså stabiliteten. Tänk dig det, och det, den idén har jag redan skickat till hovstaterna. Där jag säger att kungen borde förtjäna att bli pensionerad. Han har gjort ett bra jobb. Han valde inte yrket, men han gjorde det bra. Låt honom nu slippa det han, den motvilliga monarken, inte vill göra. Utan låt honom bli. Och så släpp fram de två unga. För de är perfekta. Om de inte behöver representanter för en vacker fasad. Medan det behövs någon som verkligen gör det som vi behöver. Mm. En statskupp. En lagom statskupp. Och det jag känner på mig att den här presidenten skulle göra. Det är tre stycken saker. Under sin första mandattid får han eller hon landsförvisa tre rötägg. Okej, okay. Vad är de? Och det har jag ju mina föreställningar om, men det säger jag inte här. Men jag har både från vänster och från höger och från mitten. Ja. Yeah. Så att, och det som inte går att göra i Sverige, det är ett stort ansträngning för att undvika att vi har så kallat kuppförsvar. Det ska inte få bli en statskupp. Vi får inte ändra systemet. Och det betyder att de fulaste fiskarna klappar varandra på ryggen. Och när någon gör fel så får de ett avgångsvederlag för att ta sig bort ifrån sin tjänstutövning. Men ingen kritik för att de gjorde fel. Men det här skulle man ju kunna använda din avhandling just för att skapa en ny modell av samhället också. Mm. Modellera det. Just det. Och sen skulle man ju kunna göra bara ett referendum. Flera olika modeller. Välj vilken ni vill. Och alla är bra. för, och det är det jag menar med att när jag kallar mig då filosof, så är det därför att jag har en förmåga att skriva scenarier som inte är bundna till ett ämnesområde utan går förbi. Och det kunde jag göra då med en doktorsexamen i ryggen, va? Så då ligger det plötsligt lite mer i mina scenarier. Så att nu har jag ett brev på gång till Barroso. Jaha. Om att göra en konferens i som heter Peace, Spirituality and the Future. Ja. Yeah. Att anordna den i Bryssel. Ja. Yeah. Och så undertecknar jag Ove Svidén, World Peace Foundation, Scenario Writing President. Ja, ja. För det är min position. Mm. Nu är jag president i World Peace Foundation. Ja, visst. Och det blev jag efter en andra andlig upplevelse 1967, 30 år senare. Ja. När jag var i en Vision Quest. Ja.
där ledaren sa, sträcker upp efter det absolut största idén ni någonsin kan gripa tag i. Klick, sa det bara i mig. Nu Ove, nu eller aldrig, nu är din chans. Ja. Och så säger jag inför 30 personer, en 1000-årig världsfred. För bakgrunden var ju att jag hade haft en negativ syn på fred, nämligen man ska försvara sig mot en invasion. Det var vad jag hade lärt mig med kollegorna nere på Saab. Och med den här idén kunde jag då istället säga, kan man inte göra fred på ett mer positivt sätt? Precis. Skapa fred. Utan att tänka att få fred för att genom att ha starkt försvar. Och då kom jag så småningom till att det var just sådana saker jag kunde formulera i min engelska blogg. Ja. Så du har engelska också väldigt mycket. Precis. Du är bra på engelska. Ja, och det är bland annat genom att jag jobbade på Volvo som ansvarig för energiprognoser. Mm. Jag bara tänkte att vi kanske skulle då koppla om till engelska. Så dina kunskaper. Och den här boken som du nu, den här svenska, den där. Jag har 100 sidor klara på en bok som heter LVU. Profitable Municipal Kidnapping. Åh, så den kommer snart på engelska också. Ja. Den kommer snart på engelska. Jättebra, gud. Just nu så saknar jag pengar. Det är klart. Så att, men det här brevet till Barroso som jag säger att jag håller på och skriver. Det vill jag presentera för Barroso direkt i januari. Och då ska jag hålla upp en sån här bok i handen på engelska. Mm. För att Europarådet har ett stort problem och vill granska Sverige. Mm. Ja, det hoppas jag att det blir något med det. Att det hjälper. Det kommer att hjälpa. Tror du det? Och jag tänker att den ska komma ut som e-bok för $4. Men jag tänkte på Europarådet, om det mäktar. Ja. Där har jag kontakter och kommit, där har de nu kommit så långt så att de har beslutat att de ska granska Sverige. Efter det att Europarådet har granskat romernas situation i Europa. Och det har tagit 3 år. Och nu börjar de komma fram till ett resultat. Och så säger jag, Sverige är det vi ska granska därefter. Men de blir så förvånade när de säger att det här kan ju inte vara sant att det här händer i Sverige. För de har köpt bilden av att allting är okej i Sverige. Ja visst. Det är marknadsförs som välfärdsstat hela tiden. Precis. Mm. Men varför mår svensken så illa? Mm. Jo, man gör inte det som är centralt. Människor emellan. Nämligen tar ansvar för varann. Mm. Utan det finns pengar att tjäna om man inte tar ansvar. Vad som händer med dessa stackars barn som LVU fångas. Så därför, så fort den här bilden kommer från din mail. Den flickan ska inte behöva uppleva det här. Mm. Och ögonblickligen, var vill du att jag ska hjälpa till? Jag till och med kan stå upp inför socialförvaltningarna och säga, hörru, ni ska veta att den här boken finns. Den här kan ni köpa och sen kan jag föreslå att de köper den för 150 kronor. Den kommer snart ut som e-bok. Mm. Och då kanske den säljs för 39 kronor eller sånt där. Ladda ner i datorn, ja. Då behöver den, ja, sådär. Och i Sverige så är det bara någon procent av böckerna som säljs som e-böcker. Men i USA så har det blivit 30% som säljs som e-böcker numera. Mm.
Det är klart, folk har ju väldigt begränsade resurser allt mer, så det är bra. Det här kommer att hända. Men nu ska vi ta på engelska.